I
en Sudáfrica. Vamos a hablar. Bravo, bravo. Thank you.
Datorn är låst så du kan starta. Det är nu och det är nu. Men jag ska nog ta lite här. Ja. Det är så var det bra mot det här? Så det är så här som är så fixat.
Börjar matchen på en gång, ingen uppvärmning. Nej. Ja. Jag tror det är vi faktiskt. Ja, ni är på nästa. Är det ledigt? Ja, det ser så ut. Jag startar det. Nej, det är inte
Que este do pensas. سر هنم انت فرده يومي Aj, pravo je slabo. Top.
Shut. Oh.
så det går. Fortsatt. Kom igjen, Sjøla. Kom igjen, Sjøla. Kom igjen, Sten. Gjør dem. Jeg suger ikke.